istället. Du, Bengt? Bengt? Jag satt den. Ja. Du, Bengt? Har du tänkt på det att Picasso hade haft hits på listan, skulle de inte vara runda. De hade varit kubistiska, fyrkantiga. Pickuppen skulle hoppa och dundra. Med nakna damer i balletten som skulle sitta ner och beundra. Om Picasso hade haft tits på listan, skulle de inte vara runda. Nej. Bombadunderbäjum, bom, bom, bombadunderbom. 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 Nej. Okej. Gissa vilka som sjungit i kören. Ja, Matisse, Bengt Lindström, Chagall. Vaball. Det hade varit om Picasso hade haft hits på listan. För det skulle de inte varit runda. De hade varit kubistiska, fyrkantiga. Pickuppen skulle hoppa och dundra. Med nakna damer i balletten som skulle sitta ner och beundra. Om Picasso hade haft tits på listan, skulle de inte varit runda. Nej. Bombadunderbäjum, bom, bom, bombadunderbom. Nej. Bombadunderbäjum, bom, bom, bombadunderbom. Nej. Bombadunderbäjum, bom, bom, bombadunderbop. Nej. Bombadunderbäjum, bom, bom, bombadunderbop. Nej. Det är ett vackert nej. Ja, det är ett vackert nej. Men vad kul att du håller på med musik. Ja. Har du lagt en målerit alltså? Ja, jag gick ju på Konstfack och målade och tänkte att jag skulle bli skulptör från början. Men jag har alltid varit intresserad av det här tredimensionella. Så teatern lockade, scenen. Och där finns en alltså, visuell tanke också. Ja, vad kul att prata om det här med musik och måleri i kombination här i hans underbara ateljé som var Parisoperans dekorateljé en gång. Men nu tillbaka till Paris och våren. Ah, det finns ingenting som lockar fram dåren som Paris.